Planeten Merkurius har en diameter som är 5 gånger 10 upphöjt till 3 km. Neptunus har en diameter som är 10 gånger så lång. Skriv Neptunus diameter i grundpotensform. Så vi har en diameter som är sådär stor, så jag skriver då 5 gånger 10 upphöjt till 3. Och Neptunus diameter är 10 gånger så stor, så jag multiplicerar med 10. Och då ska jag skriva Neptunus diameter i grund på form. Så den här faktorn här, 5 låter jag stå kvar. Gånger 10 upphöjt till, och här har jag 10 upphöjt till 3 gånger 10. Och 10, det är samma som 10 upphöjt till 1, så jag kan addera de här exponenterna. Så får jag 4 tillsammans med kilometer. Så där har jag diametern. Svar. Diametern är fem gånger tio upphöjt till fyra kilometer.